Två timeouter och inte speciellt bra handboll. Vad säger du om den första halvlek? Nej, det är ju jättedåligt. Jag måste vara tränare för Europas sämsta lag i den här första halvlek. Rydde och skojar lite grann. Kanske får sparken i paus här, Harris. Men så illa ska det väl inte vara. Vad är det som inte funkar? Jag borde få sparken i paus.